Så där. Då ska vi se om vi tittar på värmepumpar så håller 8 av 10 värmepumpar i 15 år. Om 3 pumpar installeras samtidigt, hur stor är risken att ingen håller i 15 år? Så då ska vi titta på sannolikheten att alla går sönder. För om alla hinner gå sönder inom de här 15 åren, då finns det ju ingen kvar här. Och vi ser att 8 av 10 de håller i 15 år. Så sannolikheten att en värmepump går sönder är ju då de här 2 pumparna som inte håller. Om 8 håller så kommer ju 2 att inte hålla av de här 10. Så sannolikheten att första går sönder är 2/10. Och sen så tar vi och multiplicerar det med 2/10. Och så gånger jag den med 2/10. För det är ju då sannolikheten att alla 3 går sönder. Och så ser vi då 2 gånger 2 gånger 2. Det är 8. Och 10 gånger 10 gånger 10. Det är 1000. Så det här är 8000-delar. Alltså 0,008. Alltså 0,8. Procents sannolikhet. Sådär. Så svar. Risken att alla 3 går sönder inom 15 år är 0,8%. Det är väldigt osannolikt, men det händer någon gång.